Gynekologiskt cellprov är ett prov som tas för att upptäcka livmoderhalscancer. Cellprov är frivilligt och helt gratis. Alla som fyllt 23 år kallas till cellprov. Du får ett brev på posten där du ser vart du kan ta provet. De flesta ställen har drop-in så du kan välja tid och ställe som passar just dig. Du behöver inte förbereda dig innan, men du ska inte ha mens när du tar cellprov. När du är på plats kommer vårdpersonalen ställa några frågor till dig. Till exempel när du hade mens senast, om du använder preventivmedel eller om du är gravid. Dina svar gör det enklare att analysera provet. När du tar provet får du ta av dig kläderna på underkroppen. Sen får du lägga dig i en så kallad gynstol. Provet tar bara några minuter. Läkaren eller barnmorskan kan ta provet på olika sätt. Oftast används en så kallad spatel som stryks mot livmodertappen. Det här instrumentet som kallas för spekulum. Och det behöver man ha och gå in i vagina för att man ska kunna nå din livmodertapp som jag sen kommer ta provet ifrån. Man tar också ett borstprov med en liten mjuk borste där livmoderhalsen börjar. Efter provet är klart kan du leva som vanligt. Slemhinnan i livmoderhalsen blöder lätt och det är vanligt att du blöder lite grann efter provet. Det brukar sluta efter någon dag. Svar på provet får du med brev. Det brukar komma inom 6 veckor, men ibland kan det ta längre tid.